De har två healers. Den ena är nästan död. Tog en Zarya. Reinhardt dör också. Really? De kommer gå runt vänster. Jaha, det är den som typ drar in mig. Jag var såhär bara, fan, jag typ rör mig jättekonstigt. Och så bara, jaha. Jag tror de har sin ulti nu. Just Reinhardt dog. Ja. Fick henne. Tjena. Fick två. Fighting. Tack för healingen. Nej! Jag fick två på site. Tredje på site. Pusha in er. Ni är med fler än dem. Fan också! Försök få via Zarya nu. Bra gjort. Jag kan väl devita dig efter matchen. Oh! Ja. Det kommer inte hoppas att jag. Fucking jävla. Det var hetsigt. Vi kör ju, vi kör kompetitivt, så vi är bäst av dem. Ja.
What the fuck? Jag fattar. Det där är helt sjukt. Jag hoppar ner mot han för att baita ut granaten. Och han typ... Okej. Nej. Jag måste in på site nu. Nej, fuck. Jag skulle tappa mer gånger. Reaper. I'm dead. Det kommer med, kommer fetiskt. Nope. Fan vad jag chattade. Så jävla gött. Ja, det kändes eller Lucio.